23. Lösekohunen. Har vi fortfarande där också. Och sen förenklasen också. Jag skulle kunna tänka att jag förenklar uttrycket först. Jag gör b först istället. Så har jag x är där med 1, du är där med x, subtraherar med x, du är där med x plus 1. Det vill säga min mgn är x multiplicerat med x plus 1. Så förlänger jag den här med x plus 1, x plus 1. Och sen förlänger jag den här med x och x. Så har jag x plus 1. Den här, de är likadana. Så har jag i kvadrat då. Subtraherar med x upphöjt till 2. Dividerat med x multiplicerat med x plus 1. Och det här är en, vad heter den nu då? En differens av två kvadrater. Så har jag x är där med 1. Är där med x. Gör jag så. Och sen x är där med 1. Subtraherar med x. Kanske ni ser inte det riktigt. Sen x multiplicerar med x plus 1. Jag kan lösa det här på annat sätt också. Så här har vi, den här är 0. Som ni ser där, så har vi bara 1 där. Och här är det 2x. Är där med 1 lika med x plus 1. Jag glömde x där före. Jag kan lösa det på annat sätt som jag har sagt innan. Så är jag här nu då. Jag är här nu. Ska lösa det på annat sätt. Jag går upp där. Så har jag den här. Jag kan multiplicera. Jag kan expandera den. Så har jag x upphöjt till 2. Är där med 2x. Är där med 1. Subtraherar med x upphöjt till 2. Dividerat med x multiplicerat med x plus 1. Och då ser man att den här är 0. Så har man 2x, adderar med 1, dividerar med x, multiplicerar med x plus 1 i parentes. Kanske det var enklare här då, den här, än den sen jag gjorde. Men kanske några av er tycker att det här är snyggare. Om jag är lärare så ser jag att du har visat högre förståelse om konjugat regel, omvänt konjugat regel här, om du har. Nu har vi förkortat den, så har vi 2x, adderar med 1, eller dividerar med x, x plus 1, x plus 1, är lika med, det ska vara 3 halv. Så om vi multiplicerar båda led med x upphöjt till 2, adderar med x, egentligen den här, exakt samma som den här. Så att vi har 2x, adderar med 1, dividerar med x upphöjt till 2, adderar med x, dividerar med x upphöjt till 2, adderar med x. Är lika med. Om vi multiplicerar in den, har vi 3x upphöjt till 2, adderar med, jag skulle kunna skriva på det sättet också. Sen 3x. Dividerar med 2. Och den här är 1. Sen multiplicerar jag det med 2. Multiplicerar jag med 2. Så har jag. Den här blir 1. Sen multiplicerar jag in. Så har jag 4. X är där med 2. Är lika med. 3x upphöjt till 2 är där med 3x. Om vi sätter här båda led med 4x. Med 4x. Och sen med 2. Med 2 så får vi 0. Den här är 0. Och den där är 0. Så allt där är 0. Så har vi 3. X upphöjt till 2. Så det här är med. X upphöjt till 2.
Och då löser vi den ekvationen, PQ-formen, genom att dividera först med 3. Så har vi 0 är lika med x upphöjt till 2, så där har vi x tredjedel, så där har vi 2 tredjedelar. Oj, det var mycket där nu. Ska vi fortsätta så, PQ-formel, x är lika med negativ p, så har vi negativ en tredjedel, dividera med 2, plus minus roten ur. Den här, en tredjedel där, så en tredjedel multiplicerar med en halv egentligen. Så det är en sjättedel. Så jag skriver här en sjättedel. Sjätt till 2, subtraherar med 2 tredjedelar. Så har jag en 36-delar, subtraherar med negativ till och med där. Så blir det addera med 2 tredjedelar. Så om vi multiplicerar båda täljaren och nämnare med 12, förlänger vi till 36. Så har vi en sjättedel, addera med, subtraherar med 1 plus 24, 36-delar. Så har vi en sjättedel, addera med, subtraherar med 25 är 5 och 36 är 6. Så vår x sub 1 är 1 plus 5 sjättedelar, så har vi 1. Den andra, x sub 2, har vi 1 subtraherar vi med 5 sjättedelar, så har vi negativ 4 sjättedelar eller negativ 2 tredjedelar. Det var mycket det. Jag vet inte om det är enklare att göra det på andra sättet. Jag ska fortsätta här att göra utan att förenkla. Men jag tror det blir exakt lika ändå. Om vi har x addera med 1 genom x, subtraherar med x. Dividerar med x plus 1 är lika med 3 halv. Och om jag multiplicerar båda led med x, multiplicerar med x plus 1. Så har jag x plus 1. Multiplicerar x plus 1 genom x. Subtraherar med x. Multiplicerar med x. Multiplicerar med x plus 1 genom x plus 1. Är lika med 3 halv. Multiplicerar med, om jag multiplicerar indirekt nu, så x upphöjt till 2 är därmed x. Den här är 1 och den här är 1. Så kommer jag upp till x plus 1 upphöjt till 2. Subtraherar med, inte lika med, subtraherar med x upphöjt till 2 är lika med 3 halv x upphöjt till 2 är därmed x. Som ni ser nu är jag tillbaka till exakt samma där jag har innan här. Jag är tillbaka på den. Här är det till och med. Därför jag måste utveckla den här. Så blir det här x upphöjt till 2. Därmed 2x. Därmed 1. Därmed x upphöjt till 2. Är lika med. Och den här blir 0 ju. Så har jag 3. X upphöjt till 2. Och därmed 3x. Dividerar med 2. Och då multiplicerar jag båda led med 2. Så har jag med 2 där. Med 2 där. Så har jag 4x. Och därmed 2. Är lika med 3x upphöjt till 2 plus 3x. Så om jag går tillbaka igen den som jag gjorde innan. Där är jag här nu. Här. 2x plus 1 är lika med 3x upphöjt till 2 plus 3x. Så det är exakt lika, det spelar ingen roll hur ni gör. Bara för mig att det är enklare att förenkla först innan man läser ekvationen.